We have only one life, most of us. We have to love to go to our jobs. Jag kommer ihåg att jag hjälpte att rulla ner stockar i vattnet. Och för det så fick jag 10 öre i timman. Och då var det naturligtvis väldigt mycket enklare att man kunde sälja en fröpåse och kanske tjäna lika mycket på den. Jag undrar om inte det kostade 15 kronor. Och så småningom så kom det då ett papper på att jag hade inregistrerat handelsfirman IKEA. Så, då får vi fotot också. Det fanns gott om små möbelfabriker. Och då hade jag den stora turen, får jag efteråt säga, att det var det som gick bäst av allt jag hade. Hej på dig. Kul att se dig. Jag fattade redan under Göteborgstiden att jag skulle ägna mitt liv åt distribution. Inte var inte möbler och heminredning, det var distribution. Jag kunde inte fatta varför att rationaliseringsprocessen skulle sluta precis vid fabriksporten. Och sedan skulle allt annat ligga för fäfoto. Varför kostade en strumpa 1 krona i tillverkning och när du gick in i affären skulle köpa den kostade den 8 kronor. Det var det som var grunden till affärsidén. Vi har jobbat tillsammans. Allt ifrån det vi var ett litet gäng på 6 personer ute på Bonagården där jag född. Och vi gjorde allt och hjälpte varandra och jobbade tillsammans. Och vi har lyckats att hålla den mentaliteten och göra tillsammans ett nyckelord. Tänka på varandra, bry oss om varandra, sätta människan i centrum. Försöka få alla människor att förstå hur viktiga de är. Flickorna och pojkarna som jobbar i disken. Vi skulle inte klara oss en enda timme om vi inte hade rena tallrikar. Och jag säger detsamma till er, att ni måste känna att ni allesammans är viktiga. I början på 50-talet så var jag helt övertygad om att om vi ville fortsätta så måste vi ha en chans att visa produkterna för allmänheten. Därför att man kan med teckningar och retuscher och grejer så kan man göra en produkt allt för fin i förhållande till dess verklighet. Den direkta anledningen till att vi gick till Danmark, att vi gick till Polen, att vi gick utomlands överhuvudtaget var ju till följd av den här enorma blockaden mot oss. Det var en oerhört svår tid. Jag har ibland funderat, hade IKEA funnits idag om vi inte hade mött på de stora svårigheterna som vi gjorde? Det vill säga att vi kunde se möjligheter i de problemen istället för bara vara ledsna. Och lyssna på varandra och skratta tillsammans och tycka det är kul att vara på jobbet. Jag kan ju inte tvinga er att lova mig det, men... Vi hade ju en god erfarenhet av det första lilla provisoriska snickerifabriken. Och med ett större hus så fanns ju alla anledningar att tro att vi skulle kunna dra mera människor till oss. Vilket visade sig också vara sant. Vi var egentligen den som uppfann den här självbetjäningen. Och det har ju varit en oerhört stor betydelse för IKEAs hela utveckling. Det ena är att vi försöker vara duktiga som distributörer. Vi har låga kostnader, låga hyror och så vidare. Och en rationell varuhantering. Det andra och mera unika är att vi intresserar oss särskilt mycket för produktionssidan. Där vi genom egen formgivning och konstruktion kommer fram till lösningar som är kostnadsgynnsamma. Jaha, och så var det dags för Pax. Ja, ofta våra pojkar och flickor som jobbar i byten och återköp som bara exempel. Kan inte du komma här, du som är lite udda här. Annars så tror ni att jag kramar om bara för det snygga tjejer här. Så kommer jag om det där istället. De har ett smile hela tiden och ser glada ut mot våra kunder. De blir glada själva på kuppen. Det är alltid viktigt att sprida funktionen för att övertyga så många som möjligt. Om att vi inte bara är en vanlig arbetsplats. Att vi har också ett positivt mål att jobba för. Och det är de många människorna. Vad söta ni är. När kommer nästa?
Vi får se snart. Han vill ha två till pojkar. Oj, oj, oj. Det finns de som säger att du är besatt och förhäxad av IKEA. Ja. Stämmer det? Det tror jag stämmer, ja. Jag är förhäxad av IKEAs affärsidé. Att göra vardagen lite bättre för de många människorna. Tack för att du besöker oss. Men man kan väl ana att varuhuscheferna är rätt nervösa när du dyker? Nej, egentligen inte. Vi har en lite speciell kultur på IKEA som gör att det är aldrig farligt att göra fel. Bara man har ambitionen att rätta till de direkta fel som man upptäcker ibland. Hur fan kan man visa något sånt i ett modernt IKEA? Det här är svårt att göra sämre än det är gjort. Men jag vill inte bli fotograferad i den jävla miljön nu. Det är underbetyg. Jag behöver inte se mer på den avdelningen. Tack ska du ha. Vi kan stänga. Det är så dåligt så jag vill inte se på resten. Fantastisk idé att visa dem som ni har här. Jag måste säga att den här inredningen får minst stor A. Ja, gratulerar till er och hoppas ni vill fortsätta ansträngningarna här. Men det var hemskt kul att träffa dig. Tack. Tack detsamma. Du har ett gott lyckligare. Ja, tack. Det finns så väldigt mycket kvar att göra. Vi har ett gammalt uttryck på IKEA som heter att det mesta är ännu ogjort. En annan är femman med enkelhet som vi nog borde sprida lite bättre. Stiftelsen är egentligen resultatet av en övning som jag påbörjade på ganska tidigt 70-tal egentligen. Jag kallade övningen för förbereda min död. Jag tänkte så här att om vi går på börsen och åker ut för alla de här finanshajarna så är det ett enkelt sätt att förstöra IKEA. Så vi ska inte gå på börsen. Utan nu skulle vårt IKEA förbli vårt IKEA och ingen jäkel skulle kunna spekulera sönder det på något sätt i världen. Men IKEA är värt alltså, vad är det? 10 miljarder, 15 miljarder? Det finns så många. IKEA är inte till salu till något pris. Det kom mycket med miljöfrågor och den typen in i bilden som har varit en käpphäst hos oss som resurssnåla i alla herrans år. Det är så här att du röker på det här sättet. Ja, när jag så där lite festliga tillfällen så brukar jag låna en cigarett. Det är ju dessutom ett billigt och bra sätt att röka. Det är ju i alla vardagslivets skeden där jag kan spara. Och om vi nu är 15 000 människor och kan spara en hundralapp var så blir det ju förfärligt. Det är 1,5 miljon. Jag såg Maxi i Karlstad. De sålde kanelbullar med kaffe och den kostade 10 spänn. Och inne på IKEA kostade 12. Det är ju inte så jävla kul att se. Får du kaffe när du kommer? Det finns kaffe här inne, ja. Men ingen smörgås? Nej. Jag hoppas att de kan få en smörgås i sitt kaffe också. Can you ask him, what is the biggest problem he has here? He thinks that everything okay. He thinks that... No, you are here, therefore he say everything is okay. Maybe. Tack ska du ha för du gör ett bra jobb. Spasiba. Okay. Have a nice day. Have a beautiful view. Bye bye. Tack snälla för inputen. Åsarna skulle jag hänga upp i taket mer för de som inte tänkte köpa någonting när de går igenom. Att de i alla fall tar en påse med sig. Och även på jobbet, det finns inte någon av er här som kan göra lite grann bättre imorgon med det ni håller på med just idag. Det är otroligt många brev jag får om hur fin service jag fick när jag var på IKEA. Och det låter underbart att höra. För att då är halva köpet klart så att säga.
strävan är då att hitta folk som kompenserar mina egna brister. Och nu är vi i stort sett 100 000 människor. Och det måste växa fram en ansvarsfylld marknadsekonomi. Där man tar ett socialt ansvar. Och det är viktigt för er unga ledare, för den nya generationen och entreprenörer, att ni verkligen så tidigt ni någonsin kan väger in detta sociala ansvar. Det kommer att bli er skyldighet, men också hoppas jag er stora glädje att få kunna göra det. Så var det en lagerjobbare som sa Mr. Kampa till mig. Jag sa, vad säger du gubbe? Får jag inte vara Ingvar med dig? Och därför kan väl jag också då få säga att en bra vinekorv med bröd kostar bara 5 på Ikea. Vad ångrar du mest av det du har gjort under ditt framgångsrika liv? Kanske att jag inte ägnade den tid åt våra barn när de var små. Visst gjorde jag vad jag kunde, men när kom man hem trött på kvällarna och hade 225 resdagar om året och sådär i många, många herrans år, så var det inte så mycket tid över. Det är klart, med tiden har vi fått mer och mer intelligent folk. Det är bara stackars gubben som är kvar bland de gamla. Så därför så är vi i ny värld nu. Det är ju rätt enorm tro man har på kundens betydelse. Och att det är kunden som vägleder oss hela tiden. Det hoppas jag aldrig Ikea kommer att glömma. And then it's a question of learning to listen. And that is my biggest problem. But if you are a good leader, you always ask your team. Because of everyone has helped to get this decision through. And that is very, very important. Thank you for your attention and have a good day. Egentligen skulle jag vilja krama er allihop, men kan inte du resa på dig? Så kan jag få ge dig en kram. Och den kramen, den får stå för allihopa, va? Ja. Tack ska du ha så mycket. Jag kan inte se någonting annat än att om vi sköter korten rätt så finns det bruk för ett starkt och effektivt IKEA i hundratals år framöver.